Det fantastiska med elevkåren på LPS Malmö är att den startade när eleverna var tre veckor inne på läsåret. Det gjorde de på eget bevåg. De drog igång en poängjakt där klasserna tävlade mot varandra genom att utföra vissa utmaningar som de fick poäng för. Och resten av läsåret har de tanken att ha olika evenemang. Allt för att styrka gemenskapen eleverna emellan. De går till exempel ibland efter skolan ut till någon park och spelar fotboll och då brukar vara elever från samtliga klasser som åker med. Så elevkåren på LPS Malmö, den är toppen.